28, jo, vad händer där? Lösekohunen, har vi A. Har vi 9 multiplicerar med 3 upphöjt till 2x adderar med 1 är lika med 1 adderar med 1. Okej, kan vi säga kanske att vi kan omvandla allting så att det blir basen är 3. Så 9 är 3 upphöjt till 2. Och sen har vi 3 upphöjt till 2x adderar med 1 är lika med 1 är 3 upphöjt till 0. Så har vi 3 upphöjt till 2 adderar med 2x adderar med 1. Vad händer med min? Adderar med 1 är lika med 3 upphöjt till 0. Så har vi 3 upphöjt till 2x adderar med 3 är lika med 3 upphöjt till 0. Så struntar vi en liten stund baserna så har vi 2x adderar med 3 är lika med 0. Så tar vi båda led med 3 så har vi 2x. Den här är 0, är lika med negativ 3. Dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med negativ 3 halv eller negativ 1,5. Ska vi ta b? Oj, vad är det? Jag har inte sett förut. X upphöjt till 2 tredjedelar. Så vi tar den här 5x. En tredjedel. Adderar med 6 är lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2 egentligen det där. Sen en tredjedel. Så adderar med 5x upphöjt till 1 egentligen den där. Upphöjt till en tredjedel. Adderar med 6 är lika med 0. Så vi kan tänka på den här, bara den här 6 och 5 här nu, så får vi 2 och negativ 3. Så får vi negativ 5 och positiv 6. Jag skulle kunna ändra det också. X upphöjt till en tredjedel. Upphöjt till 2 egentligen den här. Så där är 5x upphöjt till en tredjedel. Och därmed 6 är lika med 0. Men den ändrar inte sig. Så har jag 2. Den ena är negativ 2. Och den andra är negativ 3. Som jag har sett här. Jag ska läsa den också med PQ-formel senare. Men just nu vill jag läsa genom faktorisering. Så har jag x upphöjt till en tredjedel. Och sen x upphöjt till en tredjedel. Det räcker. Då har jag x upphöjt till en tredjedel är lika med 3. Ja, är lika med 3 också, men vi subtraherar med 3 är lika med 0. Då är x upphöjt till en tredjedel är lika med 3. Tar vi upphöjt till 3. Upphöjt till 3, den här blir 1, så har vi x är lika med 27. Fick vi n, så har vi samma sak här, en tredjedel. Subtraherar med 2 är lika med 0. Då har vi x upphöjt till en tredjedel, och där har vi båda led med 2. En tredjedel, där, 3 där, är lika med 2, upphöjt till 3, upphöjt till 3, så har vi, den här är 1, så har vi x är lika med 8. Så vi fick x är 27 och x är 8, vad säger facit? Ja, det fick vi. X av 1 är 27 och x av 2 är 8. Hur ska man lösa den där med, med PQ-formel, det vet inte jag. Nu ska väl titta. Så har vi. Jag vet inte faktiskt. X upphöjt till 2 tredjedelar.
Så där är 5x upphöjt till en tredjedel. Och därmed 6 är lika med 0. Och vi kan kanske x upphöjt till en tredjedel där. Upphöjt till 2. Så där är 5x upphöjt till en tredjedel. Och därmed 6 är lika med 0. Om vi säger så att t är lika med x upphöjt till en tredjedel. Kanske det är lättare för er att se. Så har vi t upphöjt till 2. Så tar vi 5 upphöjt till t. Plus 6 är lika med 0. Så det blir lättare för er att se. Men kom ihåg att vi har den här ekvationen också. Då så. Vad ska vi göra nu? Pekformel. Så t är lika med negativ p. Så har vi negativ 5 där. Det blir därmed 2 plus minus roten ur. Vi har negativ 5, dividerat med 2 i kvadrat, subtraherar med 6. Så har vi t är lika med. Vi har 5/2 plus minus roten ur. Så har vi 25, fjärdedelar, subtraherar med 6. Förlänger vi med 4, så har vi t är lika med 5/2 plus minus. Vad blir det? Här är 25, här är 24, en fjärdedel. Det var alldeles för långt. Lite bara så. Okej? Så har vi t är lika med 5/2 plus minus 1/2. Så har vi t1 är lika med 5 plus 1 dividerat med 2 är lika med 3. T2. 5 subtraherat med 1 dividerat med 2 är lika med 2. Hoppas jag att det är rätt nu. Men vi såg att t är x upphöjt till 3. Så vi börjar med den här. Så har vi 3 är lika med x upphöjt till en tredjedel. Så om vi upphöjt den med 3. Upphöjt den med 3. Den här blir 1, så har vi 27. Det är lika med x. Då har vi fått den som vi fick från början där i förra. 27 har vi fått där. Ska vi titta på den andra också. Jag hoppas att det är sant också. Så har vi 2 är lika med x upphöjt till en tredjedel. Upphöjt till 3 upphöjt till 3, båda led, så har vi 8 är lika med x. Den här blir 1. Så vi fick likadan. Så det är upp till er om ni förstår inte det första jag har gjort. Alltså med faktorisering. Det går bra också med PQ-formen. Det kan vara förvirrande med den en tredjedel där. Men hoppas jag att ni klarar det. Lycka till.